Så där. Då har vi ett kärt återmöte med Fredrik Odelblad. Jajamän. Och kommer du ihåg vad kanalen heter då? Youtube. Originalen på stan. Jajamän. Ja, hur har tiden varit då sen vi träffades sist? Det har varit ungefär som man var då. Ja. Varken bättre eller sämre. Nej. Ja. Men du berättade ju lite då sist om du hade lite inre demoner. Jag har ju psykiskt tvångsvård på mig. Ja, har du det fortfarande? Ja, visst har jag det. Men vad innebär det då för dig? Att du... Nej, det innebär att jag är hypnotiserad 24 timmar om dygnet. Men gör du det till exempel nu när vi sitter här? Ja, det är det. Så till exempel, vad tänker du om när du ser mig så här? Nej, jag tänker väl ingenting. Nej. Men du känner att det är positivt i alla fall? Ja, det tycker jag väl. Ja, det låter bra. Men har du mycket negativa hypnotiseringar? Nej, det är som det var då ungefär. Ja. Men att man har tvångsvård, är inte det att man är man inte inlåst? Jag fick pengar, får pengar för det. Det går in på ett konto så överförmyndar nu. Men ja, så ligger det till. Ja. Men du anser det inte som farlig? Nej, det gör jag inte. Nej, för då... Men har du gjort något annat brott? Eller nej, jag har några brott på mig sen tidigare, men det berodde inte på det. Jag har blivit straffad för då för 15-20 år sedan. Jaha, vad var det då? Ja, det vet jag inte om jag vill gå in på. Nej, det behöver inte. Men det var det i alla fall. Suttit av om man ska säga. Ja. Men man brukar ju se det på stan. Mm. Och då brukar du väl ha en slant. Ja. Men du har egentligen i alla fall så att du går runt. Ja, jag vet inte faktiskt. Nej. Nej, men har du vänner och så? Ja, några stycken. Ja. Mm. Ja, för det är ju skönt att ha. Mm. Och så har du ju mig, vi kan snacka lite. Ja. Nej, men vi får väl... Vi får nöja oss då så till nästa gång. Ja. Ja. Och tack för att ni tittar. Fortsätt kolla på originalen på stan. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Så hörs vi i nästa video.